Hej, välkommen hit till Nasaret, till Marias hus. Egentligen är vi Anska kyrkan och vi håller på för fullt att förbereda för helgens julspel. Det är sjätte året i rad som vi har julspel här. Här får vi möta alla personerna ifrån julberättelsen. Ängeln, Maria, de visa männen, Herodes och självklart Josef och Maria. Och ett riktigt levande litet Jesusbarn. Och alla människor som finns i staden Betlehem som är här för skattskrivningen. Hoppas att du kommer hit också. På söndag klockan 16 eller klockan 17:30 har vi föreställningar. Varmt välkommen!